Jag vill inte ha det här godis. Okej. Okay. Det var för starkt. Mentos. Bara... Vänta. Det är fett cool. Du vet vilken, just? Ja, det vet jag. En mentos. Inget händer. Inget händer, konstigt. Vi har mer gas. Vad luktar det? Lukta, lukta. Ah, det luktar gott. Gott. Jag sa ju till dig. Vänta lite. Inget händer ju. Det är för stark smak. Ja, det är det. Va? Nej, jag vill inte ha, jag vill inte ha. Jag tog mer vatten. Vatten, vatten. Vatten är för mig. Va? Inget händer. Hämta det här. Men lampan, har ni den? Så. Kom. Funkar inte det? Nej, det här funkar inte. Vilken funkar? Det kommer inte funka. Vänta. Först man måste fylla sig. Bra. Det funkar inte, tråkigt. Nej, jag sa ju till dig att det funkar inte. Det kan inte vara med två funkar faktiskt ibland. Eller som en diskmedel. Nej, det funkar inte. Med två? Nej, nej, det behövs inte. Det räcker. Nu? Nej, det behövs inte. Nu smakar den gott med vatten. Jag behöver inte ha det. Äsch. Behöver inte det. Brun. Det vet jag. Okej, det räcker. Ge mig ett burda. Ge mig ett kak.